Jag ska börja med att ställa en liten fråga här. När är det rent? Det är ju en enkel fråga och kanske inte så lätt att svara på alltid, för vi har ju olika toleransnivåer. Vi har alla uppfattningar om vad som är rent. Vi kanske har minnen från barndomen. Vi har fått lära oss från någon kultur vi kommer från eller någonstans hur det här är rent är. Vi använder våra sinnen. Det är alltså oftast en subjektiv bedömning man gör. Men om man då vill verkligen veta om det är rent och försöka komma bort från det här subjektiva, då måste man ju då mäta. Jag menar att mäta är att veta. Och jag kommer prata lite grann i den här presentationen om det här med mätning och framförallt då ATP-mätning. Det har ju nämnts vid flera föreläsningar på olika sätt. Jag kanske ska gå in lite grann på djupt här så ni får ett exempel. Du får se vad det här är för något med ATP-mätning och vad det har för sammanhang i det här med förbättringar av rengöring och rengöringskvalitet. Jag har 3 bilder som jag har valt ut här. Och den första bilden där kanske de flesta kan igen då. Det är ju någon som gör en rengöringskontroll. Och det där, man brukar säga att det är en typ av mätning. Man använder sina sinnen. Och det kan ju vara efter en standard. Nu rör ju han golvet där, det kanske man inte ska göra alltid när man gör en rengöringskontroll. Det är alltså en slags subjektiv mätning man kan göra. Och de här andra bilderna jag har valt här, jag har valt en ATP-mätning här i mitten. Det är alltså en biokemisk metod man använder för att få reda på. Man kan säga det här, hur det är ATP-rent. Och den tredje bilden som jag har valt här, det är en rengöringsmätning med en tryckplatta. Det är alltså en mikrobiologisk metod som man kan använda för att få reda på om det är mikrobiologiskt rent. Och det betyder ju med andra ord att det finns olika typer av rent när man gör mätningar. Och det är ju väldigt viktigt att tänka på det. Vi kan säga att vi har den subjektiva rengöringen som vi på olika sätt kan definiera med standarden till exempel. Och sen har vi då olika typer av mätrent. Och ni har säkert hört talas om det här med renrum. Renrumsrent. Och där använder man ju då partikelmätare. Vi mäter då hur mycket förekommer av partiklar i luften. Och det är ett sätt att klassificera renrum på. Och där är mätningen väldigt viktig i detta, i renrumsklassificeringen. Det kan finnas exempel i operationssalar där man vill veta mikrobiologisk renhet i luften. Då använder man luftprovtagare för att titta på hur mycket bakterier som man kan ha i luften som ett mått på renheten i operationssalen. Och det finns ju då när man vill titta på ytor, som sagt, det finns de här metoderna att man kan titta på hur mycket bakterier man har på en yta. Mikrobiologiskt rent igen då, när man tittar på ytan i det här fallet. Och då räknar man då, man får odla upp den här tryckplattan. Det kan ju ta då olika tid, man brukar säga 2 dygn. Och så får man då räkna på hur mycket man har. Och detta blir ett mått på hur rent det är på ytan. Ju färre kolonier desto renare. Och den här bilden vi har här då, den här biokemiska metoden som vi har nämnt flera gånger här idag, som är en väldigt snabb metod, som mäter då ATP, alltså ATP-rent. Jag ska berätta lite grann vad jag menar med det. Så om mätmetoden på något sätt formulerar vad det är för rent det avser, då inser man ju då, om vi använder det här ordet hygienstädning. Det har vi använt lite grann här i programmet också, ni har sett, och när vi läste på hemsidan här om det här seminariet så såg vi kanske att det stod något om hygienstädning. Och vad är detta då? Det är inte något begrepp som man kan slå upp direkt. Ja, då är det ju så, då kan man ju fråga sig, om man har väldigt mycket smuts så kanske det räcker med subjektiv bedömning. Man kan se att det är smutsigt. Men kan man verkligen se bakterier och mikroorganismer? Nej, det kan man inte. Man behöver alltså någon annan typ av mätmetod för att få fram den här informationen. Och vad man kan säga då är ju att vill man försöka uppnå det här med hygienstädning så måste man ha någon form av hjälpmedel. Jag brukar säga så här att det är som att man sätter på sig ett par glasögon när man använder sig av ATP-mätningar eller mikrobiologiska mätningar.
Att man ser mer helt enkelt. Och ser man mer så kanske man också kan slå fast om det är någon form av hygienställning man har. Vilket är givetvis viktigt då när man gör upphandlingar och inköp och så vidare. Så man verkligen vet vad man får och vad man vill ha. Som sagt, jag ska prata om ATP-mätning. Jag har tagit med mig här också så jag ska förklara lite grann vad det här är och hur det fungerar. Forskningsläget då, först och främst. ATP-mätning har funnits ganska många år. Det är ingen ny teknik. Den är etablerad sedan länge inom livsmedelssektorn. Där man använder det här då för någonting som man kallar för HACCP-baserade egenkontroller. Och det är för att kontrollera alltså rengöring då oftast vid livsmedelsproduktion. Och HACCP eller HACCP, det står för Hazard Analysis Critical Control Point. Och det är någonting inom livsmedelssektorn som man använder för att vad man ska säga, på ett systematiskt sätt identifiera risker i produktionen och sen då hitta åtgärder som man kan sätta in för att förebygga och eliminera då risker. Och oftast är det ju så att de här kontrollpunkter man tittar på då, där är rengöring en väldigt viktig del i livsmedelsindustrin. Och man har ju då olika sätt att se till att den här rengöringen blir då adekvat genomförd på ett kontinuerligt sätt. Och för att följa upp och visa att man har den här rengöringsprocessen under kontroll så säger man i HACCP att man måste mäta. Och mätningar kan man göra på olika sätt. Och därav är det här ATP då ett väldigt populärt sätt i livsmedelsindustrin. Och även de mikrobiologiska tryckplatt och så vidare. Så det har funnits under många år. Så den här tekniken har faktiskt kommit då. Det var NASA som började titta på ett sätt man ville skydda astronauter för livsmedelsförgiftningar. Och då ville man ha en metod där man snabbt då kunde mäta då hygienen då i livsmedelshanteringen för astronauterna. Och det är inte så bra om de börjar må dåligt ute i rymden plötsligt. Det kan bli ganska dyrbart att skicka tillbaka dem igen. Så det är lite grann historien bakom det. Men vad säger man om det här med vårdmiljö? Varför är det här så nytt och spännande nu då? Varför använder man inte det här tidigare? Varför kommer det nu plötsligt? Och vad som har hänt är väl förmodligen att man har börjat titta på den här nu på vården när det gäller städning och städning på ett annat sätt. Man har insett att det går inte att hela tiden basera kvalitetssystem på visuella metoder, alltså subjektiva alltså kontroller, utan man måste då gå ett steg vidare. Man har på något sätt börjat titta på det här med städningen ur ett hygienperspektiv. Ett korrekt sätt kan man säga. Och det har kommit en del artiklar också de sista 3 åren. Som, alltså forskningsartiklar då, i framförallt engelsk forskningslitteratur. Där man då tar upp den här frågan om ATP och den har en roll i vårdmiljöer. Och ganska nyligen då så kom en stor artikel här. En översiktsartikel av 2 professorer i England. Där man slår fast att det här är verkligen en metod som innebär en förbättring när det gäller då, möjlighet för att förbättra det här med städkvalitet och kvalitetsuppföljningen. Att man då går över då från att helt och hållet vara baserad på en subjektiv metod för att bedöma rengöringens kvalitet till att mer objektiv. Alltså den här skillnaden mellan att man frigör sig från sina sinnen och går över till mätning. Sen kan man ju också fråga sig då det här med ATP-mätare i kampen mot vårdrelaterade infektioner. Och precis som Ginny och Anna här sa så är ju det här är ett förbättringsverktyg, ett mätverktyg. Den ställer ju ingenting. Utan man använder den i ett helhetstänkande. Och det finns en del rapporter redan där man har tittat på och har använt ATP-mätningar i ett samlat batteri av åtgärder för att få ner de här vårdrelaterade infektionerna. Det här är sjukhus i England, i Skottland, där man sedan 2008 har använt ATP-mätare som en metod i sin städuppföljning. Och tillsammans med en rad andra då, åtgärder. Handhygien, man har använt färgkodade städutrustningar och så vidare. Och så vidare. Och då har man sett då en trend neråt.
vilket är väldigt positivt. Okej. Vad är då det här ATP? Är det allmänna tilläggspensionen? Nej, det är inte det vi mäter här. Utan om ni kommer kanske ihåg någonting när ni gick i skolan och läste kemi, så var ju någonting ATP som kemilärarna pratade om hela tiden. Om och om igen. Det var väl kanske det och DNA, om man kommer ihåg någonting överhuvudtaget från kemi. Och kanske DNA kommer man ihåg det, tror jag. Men ATP kanske man har glömt. Vad är det då? Jo, det är något som heter adenosintrifosfat. Och vad man egentligen behöver veta om man ska använda sån här ATP-mätare, det är att det finns i allt, i alla celler. Det bildas i alla celler. Och det är alltså en energitransportör i cellen. Så det är en väldigt fundamental molekyl som man kan hitta i princip överallt. Och detta gör den ju då väldigt lämplig. För att om vi vill då titta på organiskt material. Organiskt material är ju ofta cellmaterial. Och kan man då mäta ATP så kan man ju använda det här som en hygienindikator på hur mycket smuts man har i. Hur gör man mätningar? Ja, det är en liten rolig liten flygare som har hjälpt oss göra det. Det kallas för ATP-bioluminescens. Och det är alltså ATP är alltså en ljusmätning, och det här är en ljusmätare. Och man använder då ett enzym. Man använder en sån här också. Provtagningsenhet med ett reagens här uppe. Och det här reagens, det kommer faktiskt från den här eldflugan som lyser i mörkret. Och hela idén då är att när det här reagenset då, eldflugans enzym, kommer i kontakt med ATP som är den här energimolekylen, så sätter det igång den här ATP-bioluminescensreaktionen, alltså ljusreaktion. Och ju mer ATP, desto mera ljus får man. Och desto mera smuts har man då. Och man mäter detta i något som kallas för RLU, som står för relativa ljusenheter, relativ light units. ATP-system. Det här systemet som jag har här, som Food Diagnostics har, det kallas för System Show Plus. Och de brukar se ut så här. Det är 3 delar kan man säga. Man brukar ha mjukvara, man har sin ljusmätare och man har sin provtagningsenhet. Och den här provtagningsenheten har då en svabb. Så man svabbar upp sitt smutsprov. Och ytor som man ska titta på då ska man helst vara då släta ytor. Så mattor är inte världens bästa grej att ta en test på. Utan det ska helst vara golv, bord och så vidare. Släta ytor som man kan ta prov på. Och man väljer ut en yta som är 10 x 10 cm och plockar upp sitt prov när man svabbar upp det. Då har jag tagit ett smutsprov här på det här bordet här. Ska se om det kommer. Och vad man gör då är att man knäcker och sätter igång den här ljusreaktionen som man inte kan se då med blotta ögat. Men som man då måste ha en sån här ljusmätare då, som är tillräckligt känsligt för att se den här, alltså den här eldflugreaktionen som har satts igång. Och vad man gör då är att man lägger i den i sin ATP-mätare. Nu tar den här på då, så ni får ursäkta om det tar 15 sekunder så får man då sitt svar på skärmen. I det här RLU, relativt verkligt. Och ni kan se på bilden där, det står 76 där uppe på skärmen där. Det är då det här måttet på hur mycket organiskt material man har på ytan. Och den här System Show-metoden som vi har, den är lite speciell då. För att det står så, man svabbar, det är väldigt enkelt att använda. Som ni kan se, det är bara de här stegen man behöver göra. Och en mätning tar 15 sekunder. Den här just fördelen att man har flytande reagens då i en sån här ATP-metod. Det ska man tänka på då för att det är väldigt viktigt att man kan få det här reproducerbart. Att lösa upp kemikalier är inte bra. Utan man vill nog ha flytande reagens så att man ska få en bra reproducerbarhet. Och så givetvis att metoden är enkel att använda. För att det här måste ju vara en metod som vem som helst i princip ska kunna använda ute i sjukhus, i vårdlokaler. De ska inte behöva läsa några tjock manual för att använda detta, utan det ska vara pang på och så får man resultatet. Och detta är just det som har gjort att den här ATP-mätaren kanske har seglat upp som en väldigt intressant sätt att göra rengöringsmätningar på. Just den här enkelheten och snabbheten.
Till skillnad då från mikrobiologiska metoder då som är väldigt bra och som är väldigt viktiga att ha en roll att spela, men som kanske inte är lika praktiska då när det gäller att få den här snabba feedbacken. Och så man kan använda då resultatet för att korrigera då problem som man har upptäckt då med mätningen. Om jag bara sammanfattar lite grann då fördelarna då med ATP-mätare och System Shore. Det är att det är snabbheten såklart som är det centrala. Enkelheten. Och enkelheten då behöver man ju för att om man ska använda en sån här metod, exempelvis städutbildningar, så behöver man ju någonting som folk förstår. Och feedback såklart också. Att man snabbt kan ge feedback till människor. Det är oerhört viktigt. Det här med kvantitativ såklart är viktigt. Och vi har pratat om det här skillnaden mellan subjektiv och objektiv rengöringskontroll. Kvantitativ gör ju att man har ett värde, man har ett siffra som man kan använda. Man kan trenda över en tid. Man kan använda det som ett mål. Man kan sätta upp mål och så vidare. Och Dennis kommer att prata lite grann här om gränsvärden och så vidare när det gäller ATP-mätare. Men det är såklart viktigt med kvantitativa mätresultat som man kan använda i förbättringsarbete och så vidare. Och så att den är känslig såklart också. Det är verkligen glasögon man sätter på sig så att man inte ser någonting annat. När det gäller användningsområden i vården så självklart då så kan man ju använda en ATP-mätare för städkontroller. Jag har ju flera av våra föreläsare här pratat om. Kanske vad man inte tänker där så mycket då är att om man börjar föra in det här tänket när det gäller mätningar, att man använder objektiva mätningar, ATP-mätare, så skulle man ju kunna använda detta också då för att validera och kontrollera att de här metoderna man använder, att materialen man använder verkligen fungerar på det sättet som de är avsedda. Man validerar sin rengöring, helt enkelt sina rengöringsmetoder. Det är väldigt viktigt det. Och det här kan ju vara också någonting för att om man ska göra stora inköp till exempel. Vilka golvmoppar ska man köpa? Är alla lika bra? Det är bara priset vi ska gå på. Eller finns det olika skillnader i effektivitet mellan de olika golvmopparna? Givetvis är det så. Så att det här, med hjälp av en mätning kan man ju då få ett mycket bättre beslutsunderlag för vilka typer av material man ska köpa in eller använda vid städning. Det här är ju väldigt underutnyttjat, kan jag säga idag, vad jag har sett. Och jag tror starkt på det. Och sen också har vi pratat om det här med att utbildning är centralt när det gäller i hela den här rengöringsbusinessen, om vi säger, som vi har pratat om idag. Och det är klart, vill man lyckas med utbildningar så behöver man ju vara pedagogisk. Och vad är det som inte är mer pedagogiskt när man verkligen ser om man har gjort ett bra arbete eller inte. Och en ATP-mätare är ju utmärkt för det, för då kan man ju då visa då. Det funkar inte, det här funkar bra, det här gjorde det bra. Det är en väldigt stor skillnad i att bara tycka någonting. Och sen självklart också då det här, i och med att det är ett mätresultat man får, så har man möjlighet att hela tiden göra förbättringar. Man kan jobba med sina mätresultat. Kanske på ett sätt som är man inte tänkt på riktigt då när det gäller, visst kan man jobba med förbättringar även utan mätningar, men man har lättare att göra det. Jag tror att Jimmy känner igen sig själv när jag tog friheten där och plockade ut det här. Kontrollpunkter då, vad ska man mäta med ATP-mätare i vården? Och det som kanske är mest intressant framförallt då, det är ju kritiska ytor. Alltså ytor där det finns då risk för kontaktsmitta, alltså patientnära ytor. Det är också de ytorna som kanske är mest kostnadseffektiva att titta på eller rengöring. Om man ska göra insatser då, speciella städinsatser, så är det såklart de ytorna man ska titta på. Och det är också de man ska då titta på när det gäller ATP-mätare i första hand. Även golv är viktiga givetvis också. Och här har vi lite exempel på ställen. Så det är någonting, det finns en hel del punkter att titta på. Och som sagt då, det här, den stora frågan då när det gäller ATP-mätare kan man säga, det är ju att det inte funnits några officiella gränsvärden i Sverige. Nu kom ju då Simon för förra året
Och där börjar man ju ta upp det här. Man bara nämner ATP-mätare som något som man skulle kunna använda. Men det har inte stått då tidigare i den svenska städstandarden någonting om gränsvärden. Och jag tänkte att Dennis skulle få chansen här och börja prata lite grann om det här. Vad vi vet idag är att det finns ju allmänna riktlinjer i den vetenskapliga litteraturen. Man har pratat om 100. Gimmer har ju upptäckt detta också med sina egna mätningar. Så det måste ju ligga någonting bakom det. Och han har ju också bara tittat på att validera sina egna gränsvärden. Och det är ju helt rätt sätt att gå på. Men som sagt, det är viktigt att det finns en standard som man kan utgå från. För då det får en helt annan betydelse när det gäller mätningar såklart. Och hur man ska jobba med hygien i vården. Så att jag ska överlämna ordet här tror jag till dig. Utmärkt. Bra Frank.